Vill ni ha jobb? Jaha. Jo, då har vi blanketter ni kan fylla i där borta. Varsågod, här är en penna. Jaså? Får jag jobb då? Ja, det får ni. Det är ett väldigt jobb att fylla i de där blanketterna. Vad gör du? Jag stämplar. Jag är alltså byråkraten mitt i samhällsapparaten. Väldigt nytta, ja, jag tror jag, för jag får min lön från staten. Jag är alltså byråkraten som sorterar, konstruerar och kasterar alla söta små blanketter som vi är blanketter för de flesta, mest för allmänhetens bästa. Till exempel VS30, ja, det är en viss blankett i statliga blankettsystemet. Som ni hör så kan jag ge mig vart jag mig i världen. Men det kryllar det i mina händer av blanketter. Dagar, nätter ser han överallt blanketter. Vissa står det lite grann, på vissa står det mer ibland. På vissa står det blått blankett, på vissa står det inte rätt. På vissa finns det överdel, på vissa finns det bara fel. På vissa står det var god vän, på dem är en förfärlig tempo. Vissa står det militär, på vissa står det militär. På vissa står det ungefär, på vissa står det visst. Det här på sättet kryss i raden slut om ej ni satt och kryss. Rulla, har ni satt ett kryss förut, sätt ej något kryss i raden slut. Så skriver bara byråkraten mitt i samhällsapparaten. Byråkraten mitt i samhällsapparaten. Väldigt nytta, ja, jag tror jag, för jag får min lön från staten. Lyssna, nu ska byråkraten presentera och lansera några flera nya fina små blanketter. Vi ska få för ett försök på toaletten. Har vi toalettblanketten för att gå på festbanketten? Finns det festbankettblanketten? För att lämna tvätt på tvätten, har vi lämnat tvättblanketten? Håller man på etiketten, fordras etikettblanketten. Ska du ha en hals med brätten? Ska du skaffa brättblanketten? Vill du göra om parketten, skaffar du parkettblanketten? Och för att få tratabletter ska man ha tablet. Man köpa blombuketter, fordras blombukettbanketter. Och om du ska ha korsetter, finns det tre korsettbanketter? Ska du laga efterrätter, hör då efterrättbanketter. Ska du spela kastanjetter, finns det kastanjettbanketter? För att röka cigaretter, fordras cigarettbanketter. Folk ska fylla i banketter, båda kvällar, dagar, nätter. För det älskar svenska staten och den samme byråkraten. När man köper två biljetter, fordras två biljettbanketter. När man viker tygservetter, fordras vigservettbanketter. När man badar så det spetter, ska man skaffa spettbanketter. För att kunna få blanketter, fordras det blankettbanketter. För att få blankettbanketter, fordras det att man fick till två blankettbanketter. Och blankettbanketter, får man först när man fick till blankettbanketter. Och blankettbanketter, får man när man har blankettbanketter.